det är jag. Hej. De har bett mig säga någonting, fast jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Fast nu när jag ändå står här så kan jag ju berätta att vi är på Härkeberga med Fenix skärmflygklubb faktiskt. Välkomna till Härkeberga. Det är första gången på många månader nästan som vi är här. Det blev inget i augusti fick jag lära mig. Det är en all time low för den här klubben och det här fältet. Men idag då jävlar. Kön är redan lång, solen skiner, det är jättehögt tryck. 1028 och lite till. Och just nu håller vi på att reda ut hur högt den här marken som vi står på här vid starten ligger egentligen. Det finns bud på 13 meter, 15 meter, 19 meter, 23 meter och 22 meter. Och minus 18 enligt GPS. Och minus 18 enligt Johans GPS. Inte exakt. Och han är pilot. Ja, och jag hävdar att GPS-höjd är inte exakt. Nej, så är det. Och vi håller på och gräver så att det inte ska vara så skumpigt att köra fyrhjuling. Och Tommy kör med oss här. Jag ska vara wind dummy och Björn är som håller i kameran. Han är en vandrande tv-studio idag. Så nu lämnar vi, då kan vi inte lämna tillbaka till studion, för nu är vi i studion hela tiden. Så att häng med! Björn är mest skytt av... Han är som en vandrande radiostudio eller tv-studio. TV-studion. Perfect.
kör. Thank you.